lägre. Gubben, eller gubben, 98 med rabatt, 600 rabatt. Fan alltså. Välkommen tillbaka till en ny video. Ja, då är vi på väg över här till fjälls. Vi har nyss lastat släpvagn som har fått lånat av jobbet. Det är superskjuts och ja, det är en mindre kåpvagn. På luft, ja, gjort bilen redo att köra 27 mil. Så nu lämnar vi Östersund klockan 10.23 på onsdag den 13 april. Så först förbi Strömsund och lasta skoten, sen bär man av. Vad känns det? Glöm inte kaffet. Jag köpte ju Nocco, men alltså kaffe, det är det bästa. Skål. Då är skoten lastad och klar. Nu är det bara 17 mil kvar till destinationen, alltså Jorvvattnet. Det är, skulle jag säga, ja, en av de ofta var paradiset i Sverige, i alla fall Jämtlands paradis, så vitt jag vet. Och ja, det var njuta, vänta på att det skulle bli någon fin väder. Det här var ju tråkigt att det skulle vara lite mulet, men som sagt, man har beställt fin väder. Det kommer ju kosta på sig när man tar upp på post. Hittar ju ställe här då, på gränsen till Norge, Norsk-Norge. Jävligt nice. Alltså, det är varmt i solen och så jävligt. Ingen vind heller sen förra påsken var det ju jätteblåset när jag var här, så vi stannade ju inte ens. Så nu har vi gjort upp en grop här då, så det blir lite... Nej. Fan, helt okej. Smakar ju jordgubb och aprikos. Nej, även. Kör vi med Sunrise Oil. Skyddad av lagens långarm. Här körde vi över, va? Ja, då var vi upp dit då. Ja. Nu, det är inte snö här uppe alltså. Ja, man ser inte över vallarna. Det är ju desto värre på stäcken också till.
väg över fjäll. Här var det lite snö. Ja, det är inte brist på bärs eller något som sagt, men man skulle må gött. Kan vara en 10 pers kanske. They wanna say my name but they holding back. They wanna say they hate but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass. Jävligt fint väder alltså. Toppen av klumpen då. Jävlar. Det är helt sjukt här uppe. Så jävla mäktigt. Omringad av fjäll alltså. Fy fan. Det här är bästa påsken på länge. Ska vi åka ner och ta? Ja, det tycker jag ska göra. Fy fan. Går ju som ett jävla as den här då. 130 och sen vågar inte jag trycka på den mer. Jag tror han går typ 160 kanske. Fick du åka med Per då. Titan. Flaris Titan 850. Sen har han en Indy som en Indy 850. Och den går ju värst. Fy fan. Ja, och så vädret. Det kunde inte vara bättre heller. Nu ska grabbarna grus hem på någon bärs. Har man inte nyspar här då? Gött. Viktor har det gött där borta. Eller hur? Sola på. Kör vi premiärfiske här då? Jag tänker inte fiska filmen, den är skitäcklig. Jo, kolla, där kan man inte motstå. Ska ta upp en stor röding på Jormsjön. Smidigt är det ju faktiskt att göra det. Har ju betalat 100 spänn nu så vill jag ha en fisk. Ska vi se djupt det här då. Det var ju ganska djupt ändå. Det här var länge sedan. Jag har fått en röding här ett år för flera år sedan. På kikmete. En liten jäkel. Sen har jag inte fiskat så mycket här. Det är liksom, kolla vilket ställe. Ja. Hej då, skål. Och hej då. För idag. Mm. Ja, för nu i alla fall. Hur går det, Maja? Du får någon fisk. Nu får jag testa det där.
Respecting, I don't feel no shame. It's a mood you lack, I go crazy. Nah, bitch, I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these dreams I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death, to be a legend. Victor, Victor. With every word that I've said. Sista skoteturen idag då. Mesvattna och mesa lite. Skål. Och strippa på isen här. Får någon fisk där ute kanske nu. Färma hem då. När det blivit fin väder igen. Det är typiskt va. Och ja, idag är det postdagen va. Kommer inte helt ut och cykla. Nej då, det är det. Vi hänger med sista turen till Mesvattnet och jävligt fint och alltså varmt. Underbar post. Och det är ju fin för rännan. Ja, rännan jobbar man ju på. Så att, kommer det. Då var man hemma då. Fan, lika fint väder här. Hårtsväder. Snyggast jag hittade. Alltså det är för jävla härligt. Nu vill jag bara ha sommar. I alla fall, har ni varit uppe i Jorm själv, vet vart det ligger, så berätta gärna. Jag har haft jävligt bra där uppe igen. Och ja, otroligt mäktigt ställe. Och fjällen överlag är ju, det är det bästa. Så nu taggar vi sommar. Men som sagt, ge en tumme upp om det var bra. Om du vill se mer såna här vloggar. Prenumerera för mer videos så ses vi snart. Tja!